BF 0 på 11 12 år. Selvin går in. Vi har Zacharias Falk går in först in. Har en liten kollision där mellan Gustav Axelsson och Melvin Molén. Zacharias här får se upp bakom sig, för här vill William Ingels markera närvaro. Och kamp in på mållinjen där, och det är väl från mitt håll William Ingels som jag tror på hände. Osäker där. Melvin Molén krigar in där, fick ett litet... fick ett litet... lag där.